Välkomna! Veckans topp 3. Det är en boende vecka vi har framför oss. Och sen blir det lite indexförändringar. Mer om det här i just veckans topp 3. Glöm inte att kika in Nordnet-bloggen, blogg.nordnet.se Där samlar vi alla klipp, bloggar och poddar som vi gör. Och sen kan du även prenumerera på vårt veckobrev. Så kolla in på blogg.nordnet.se. Vi tar och hoppar in i veckans topp 3. Vi har en boendevecka framför oss, en del boendestatistik som ska ut. Vi har på måndag SCBs småhusbarometer. Och sen så på onsdag får vi Valueguards, hox och sen även mäklarstatistik. Och boende har ju varit lite så här svajande nu. Hösten, ganska kraftigt fallande priser. Sen under 2018 har det varit lite stiltiga. Vi har haft lite lätt fallande när vi ser just lägenhetspriserna. Allra värst, Göteborg, där är vi ner nästan 3% sen årsskiftet. Den gula vissa lägenhetspriserna i hela landet. Då är vi ner ungefär 1%, 1%. Så att, inte det där fortsatta fallet vi såg under hösten. Nu börjar ju många fundera då, har det här planat ut sig? Får vi kanske en liten återtillväxt? Eller är det här kanske bara början på ytterligare lite prisfall? Vi kan väl få lite mer känsla för det. Nu har ju många av bostadsutvecklarna levererat lite rapporter under Q1. -an. Och det är lite delade meningar där också. Det har byggts otroligt mycket under 2017. Och det tycks väl vara så att det stannar upp lite nu. Vi har kanske börjat få lite överutbud av nyproduktioner. Vilket kan ju tyvärr då leda till fortsatt lite prisfall. Men vi ska inte dra alltför hastiga slutsatser. Vi får lite mer statistik under veckan som kommer. Vi fick också i veckan som var den här klassiska, Vaibankernas bankernas marginal på bolånaffären. Den har varit stigande under senare delen av de flesta åren här nu. Och mycket är ju följt av att räntorna är så låga. Så att då blir ju marginalerna per definition lite högre för bankerna. Den är inte på rekordnivå, utan föll ganska kraftigt nu. Sju punkter under Q1 2018. Och marginalen ligger då på ungefär 1,64%. För storbankerna i bolånaffärerna. Det är uppenbart att det finns mycket marginal här för att pressa bolånepriserna ytterligare nedåt. Genomsnittliga bolåneräntan i landet från SEB under mars då var 1,56%. Så att marginalen är ju faktiskt högre än vad genomsnittliga bolåneräntan är. Det är en liten intressant observation. Men det är många nya utmanare som kommer in på det här området. för Bankerna har mått gott av bolånaffären under en längre tid. Om det nu kommer nya utmanare, det kan ju faktiskt gå in och peta lite på den här marginalen. Så det kan vara bra att ha lite i baktanken när man sedan kollar på bankaktierna. För bolånaffären, den är ju väldigt, väldigt stor och bidragande i bankernas slutliga resultat. Så att den här kommer nog pressas ytterligare. Vilket kan ju få de här bankerna, som redan har fallit en del sedan årsskiftet, kanske att fortsätta ner. Vi får helt enkelt se framöver. Men det är intressant att se hur egentligen hög den här marginalen är i förhållande till sin historia. Sen avslutningsvis, vi måste få med lite aktier också. Det kommer en indexförändring som träder i kraft 1 juni. Det är OMXSB, Benchmark Index, som får fem nya aktier, sex nya aktier och sex stycken som trillar ut. OMXS Benchmark Index Används ju väldigt mycket som jämförelsemått för många företag. Men det är också ett index som många fonder följer. Vi har Superfonden Sverige som blint och följer det här indexet. Men när det blir lite sådana här indexförändringar, när en del bolag som kommer in, ja, då blir det ju plötsligt ett ganska stort ökat intresse. Både från svenska förvaltare, men också utländska, att plocka in de här i portföljerna. Många passiva portföljer, indexportföljer som måste plocka in. Vilket kan ju få lite ökade köptryck. Och motsatsen kan ju faktiskt börja gälla för de som trillar ut. Att många indexförvaltare nu tvingas peta ut dem ur portföljerna. Indexet består av ungefär 93 aktier. Och det är 88 företag. Det är alltså en del då som har två aktier. Och de nya som kommer in det är Adlife, Bilia, Arjo, Dekanegel, Leo Vegas och Thule. Och sen de som trillar ut har vi där till höger. Jag lägger in listan i blogginlägget som tillhör det här klippet. Men det här kan vara bra att ha lite koll på. 1 juni är det i kraft, men redan nu kommer vi nog börja se lite ökade flöden in i de här aktierna. Sen så har vi det här än mer populära indexet OMXS30. Som gör en halvårsvis uppdatering. Det sker 1 juli och Nasdaq kommer meddela in några veckor om det blir någon eventuell förändring. Den består ju av de 30 mest handlade, så det är förmodligen ingen jättestor förändring. Det är åtminstone inte så här många företag som vi ser i benchmark-indexet. Det här var veckans topp 3. Det var lite bolåner, det var lite indexförändring. Vad vill du se mer av framöver? Kasta in en kommentar i kommentarsfältet här nedan, så ser vi till att plocka upp det framöver. Det är fortsatt lite utdelningar som ska skiftas ut, men annars så är det snart en sommarbörs som står framför oss. Och vi kan se vad det kommer att leda med. Jag säger tack så mycket för mig, vi ses igen nästa vecka.